Jag köper en biljett, går in i parken och är ensam i 3 timmar. Jag är den enda gäst i parken i 3 timmar. Det är helt surrealistiskt. Fullständigt surrealistiskt och inte alls roligt. Det var en förfärlig upplevelse och det var fantastiska åkattraktioner och jag hade ju allt för mig själv. Men det lärde mig att det vi erbjuder är en social upplevelse. Det är något man ska göra tillsammans med andra. Är det fysiska mötet hotat? Under en längre tid har våra möjligheter att träffas ansikte mot ansikte varit mycket begränsade på grund av pandemin. Samtidigt har digitaliseringen gått framåt med stormsteg. Nanna Gillberg forskar om digitalisering på Gothenburg Research Institute på Handelshögskolan och Andreas Andersen arbetar ständigt med det fysiska mötet i sin roll som Lisebergs vd. Nu möts de för att tala om framtidens möte. Hej! Hej! Och välkommen hit. Tack så jättemycket. Jättetrevligt att du är här. Tack för att jag fick komma hit. Parken är ju inte helt tom. Vi har fortfarande ganska mycket personal på plats som gör parken i ordning till vi kan öppna. Det är otroligt vackert. Alltså det är jättevackert, bara naturen här inne. Det är en väldigt fin park med. Ja. Så att, också väldigt fint att få träffas någon på riktigt. Det är inte, man är inte så vana. Du har säkert träffat fler än jag och jag tycker att det är jättekul att få träffa någon på riktigt. Det känns nästan som att jag har vant mig helt av vid att göra det. Ja. Jag sitter bara i såna här små zoomrutor hela dagarna och pratar och det är inte alls samma sak faktiskt. Nej. Alltså det fyller en funktion och det har på något sätt varit en räddning i mitt yrkesliv i alla fall under det här gångna året. Men det är ju absolut inte samma sak som att träffa människor i RL, i den fysiska verkligheten. Men du är ju egentligen, kan man säga, en expert i, kan man säga, det digitala mötet. Ja, hur tänker du liksom om hur det påverkar oss som människor? Ja, men alltså det här att inte få träffas, det tror jag påverkar oss väldigt mycket och alla de undersökningar som har gjorts under det här året som då visar att många ändå klarar bra att arbeta hemma till exempel, att det funkar. Till exempel så var det här att många var rädda att produktiviteten och effektiviteten skulle gå ner, men det har den inte gjort. Men däremot det här med att vara kreativ och innovation och kläcka nya idéer och sånt där, det funkar inte alls på samma sätt i de här digitala rutorna. Det är mycket svårare att vara just när man var kreativ. Och det tror jag handlar jättemycket om att det är just när vi sitter på det där rutmönstret, då är det är väldigt formaliserad kontakt. Man kan inte falla in i varandras tal, man kan inte vara spontan, utan det blir inte alls samma flöde i konversationen, utan det blir väldigt mycket att nu tar vi tur och ordning, och det funkar ju för vissa typer av möten, men det kanske inte för att idéer ska utvecklas och sådär. Så att det är väl en sån sak. Hur tycker du att det har varit? Alltså, det är väl samma sak. Alltså, man kan säga att det att jobba digitalt är väldigt effektivt, men man mister också, kan man säga, det shitet som håller en organisation ihop. Jag tror att det påverkar kulturen i en organisation negativt. Och man kan säga vi lever ju här på Liseberg av det fysiska möten. Ja. Det vi gör här, det är ju in real life, alltså det är på riktigt. Och först och främst att det vi erbjuder en social upplevelse. Ja. Så man blir också väldigt medveten om att det digitala skapar en avstånd och en distans som man kan säga som jag tror inte alltid är jättebra för organisationen eller för oss som samhälle. Ja, men det håller jag helt med om. Och det här med att vi har haft väldigt mycket möten. Och då menar jag inte möten, alltså jag ser på möten både som något jättepositivt. Och det ena det är till exempel så som på livescenen här nere. Just att möten IRL, i den fysiska verkligheten så är det sådär att möten de går live och de går inte i repris. Och det är liksom ett möte och ett utbyte mellan personer. Men sen finns ju även möten sådär som man kan ha på jobbet. Och de tycker jag har varit så många under det gångna året. Delvis för att vi inte kan ta någonting av det där som vi bara tar spontant med varandra. Den här spontana kontakten kan vi inte ha.
och småprat och så. Och istället så blir allting ett möte. Så vi sitter i möten hela tiden. Så det är en sån sak som jag har tänkt på. Även det här med att vi försöker återskapa just det där sociala som vi har när vi träffas fysiskt. Genom olika fikamöten och sådär. Men det blir ändå inte riktigt samma sak. Just för att nu tittar jag ner på livescenen där. Men just den här intensiteten som finns när det är live. Att det är här och nu. Och på något sätt. Det blir en nerv och en närvaro och en så här, ömsesidighet i det mötet. Vi säger alltid här på Liseberg att det man upplever på Liseberg, det är ju precis det musiken live. Det är känslan av viktlöshet i våra åkattraktioner. Det är doften av nybakade våfflor. Det är en mycket fysisk upplevelse. Absolut. Vi säger också alltid att det som man upplever i en hisnande åkattraktion, det är inte en nära döden upplevelse, det är en nära livet upplevelse. Och det tycker jag säger mycket om vad det egentligen är vi försöker att skapa ramar för här. Inte? Nej, men det är verkligen, och det är det här som du sa med att det är alla sinnen. När man sitter på Zoom eller i Teams eller de här rutorna, då är det inte alla sinnen. Inte alls på samma sätt, och man får inte heller den känslan av närhet till andra personer. En sån där sak som jag ofta tänker på är att vi kan ju till exempel inte ha ögonkontakt på Zoom. Man kan simulera ögonkontakt, men man kan inte ha någon riktig, för att man kan inte titta på både den gröna lilla lampan och den här personen samtidigt. Men vi är ju också uppkopplade. Under pandemin har vi trappat upp vår närvaro på sociala medier i Sverige. Totalt handlar det om en 7-procentig ökning sedan 2019, visar ny statistik från den oberoende organisationen Internetstiftelsen som undersökt 9 av de vanligaste sociala medierna. Samtidigt börjar det nu talas om Zoom-trötthet och effekterna av att ständigt sitta i olika digitala möten. Vad blir konsekvenserna? Men om nu man tar utgångspunkt i din forskning, tror du så att det år vi har gått igenom, tror du det kommer att påverka vår förhållningssätt till det att vara uppkopplad konstant? Ja, det tror jag, och hoppas också delvis att det kommer att ge oss en annan uppskattning för det icke uppkopplade livet, och att det får göra en comeback skulle vara kul. För att vi har ju, när vi pratade tidigare om det här med att möten som är live och som är i den fysiska verkligheten är något speciellt bara för att de just är live och inte går i repris, och det är den här intensiteten och närvaron och så. Det kräver ju att människor också är närvarande, inte bara fysiskt utan även mentalt, och det är vi ofta inte, för vi står väldigt upptagna med våra mobiler även när vi omges av andra människor och även när vi förmodas då umgås. Så det hade väl varit jättekul tycker jag om vi börjar investera mer i att faktiskt vara med varandra utan att samtidigt vara med mobiltelefonerna. Jag får ofta frågan om covid kommer att ändra vår affärsmodell radikalt. Alltså kommer människor fortfarande vilja träffas i en nöjespark? Och jag svarar alltid precis det du också är inne på eller svarar här, nämligen att jag tror ju det faktum att vi under ett år inte har fått vara tillsammans på riktigt, och att vi ett år liksom har fått leva med det digitala mötet enbart. Jag tror faktiskt vi kommer att uppskatta det här mycket mer. Men jag tror att vi kommer att uppvärdera det och inse vad det är vi går miste om när vi inte får ha det. Just att det är båda sakerna samtidigt. Så att nu har vi berövats möjligheten, och då har vi kanske också sett att det är ganska torftigt när man inte får träffas fysiskt. Så vilka är då möjligheterna i det här digitala landskapet som cementeras allt mer? Finns det sätt där digitaliseringen kan bidra till våra möjligheter att mötas? Det här är ju så, det är vår nya åkattraktion som öppnar här förhoppningsvis om några veckor. Underlandet, och det är en attraktion där man åker runt i kaninernas värld under jord. Så man går in, tar en hiss, åker ned och så åker man runt under jord. Men det som också är lite intressant här, det är att det är vårt första kan man säga försök på en virtuell kö. Och man kan säga det är ju ett exempel på det digitala
som integreras i upplevelsen i högre grad. För tanken är faktiskt att när man kommer hit så ska man scanna en QR-kode. Det gör man där med sin mobil. Och så får man en digital kölapp. Den digitala kölapp, den gör så att man inte måste stå i kö till attraktionen, men man kan gå upp på lekplatsen och springa runt och göra något annat. Och det är ju det som är framtiden för vår bransch. Vi måste ganska enkelt, kan man säga, integrera det digitala långt mer i upplevelsen, men på ett klokt sätt. Har det varit någonting som det här pandemiåret har skyndat på, tror du? Det tror jag absolut. Man kan säga att det här projektet var egentligen redo da covid kom hit. Men nu gör vi faktiskt det, att vi tar vår virtuella kö och så applicerar vi det på alla större attraktioner i parken, alltså 13 attraktioner i parken. Och det är en del av en konsekvens av covid, och kan man säga en lite positiv konsekvens av covid, att vi liksom har måttet accelerera den utvecklingen. Men jag är lite mer, kan man säga, kritisk till att integrera det digitala på det sätt att man ska vara uppkopplad när man är här. Alltså att vi gör selfie-stationer alla ställen, eller att man ska game med andra. Eller. Jag blev så här exalterad, för jag var inne på precis samma med det här med att det som ni gör här till exempel, och som du pratar om nu, det är ju att underlätta det fysiska mötet. Och allting som underlättar det fysiska mötet och inte konkurrerar med det fysiska mötet tycker jag verkar vara jättebra. Och också något som förstärker just upplevelsen som man har när man kommer hit som gäst. Just att det ger en möjlighet att är det jättelång kö så kan jag göra en massa andra saker, utnyttja hela tiden som jag har när jag är på Liseberg. Det tycker jag låter jättebra. Men en intressant diskussion jag också tror vi kommer ha, det är ju när vi börjar ha konserter igen. Ja. För kommer det att bli bara en real life, eller kommer det bli ett hybridformat? Alltså hur kommer det att fungera? Hur ser affärsmodellen ut? Så jag tror ju att det digitala kommer självklart integreras mycket mer i upplevelsen, men jag tror också fortfarande att vi ska vara mycket medvetna om att det är en real life och det är en social upplevelse. Jag håller helt med. Vi är ju också med och skapar upplevelsen, så att om vi är närvarande och då blir det ju den där intensiteten. Till exempel jag har skrivit om live, alltså för jag tycker att livekonserter och den typen av tillfällen är ett så bra, det blir sånt, ja men det är ett bra exempel på digital teknik och hur digital teknik kommer in och omformar en upplevelse. För nu idag, om vi spolar tillbaka bandet innan vi hade mobiler, då är det ju ett utbyte som just väldigt mycket hänger på den här intensiteten i att det är här och nu och det kommer aldrig mer tillbaka. Och så ger alla precis allt av sin närvaro, både de som står på scenen och de som står och tittar upp mot scenen. Men när det sen kommer in en mobiltelefon, då blir det ju en helt annan typ av upplevelse. De som då tidigare gav allt av sitt eget engagemang och närvaro i stunden, de är istället där och dokumenterar. Ungefär. Och då blir det ju att visst, man är jättekoncentrerad, men det man är koncentrerad på kanske är, kommer mobilen dö, kommer batteriet hålla tills refrängen, måste de hoppa så mycket, kan ni ungefär sluta göra det där framme för att det blir så dålig bild. Det blir en helt annan upplevelse när inte alla är delaktiga. Så att det tycker jag också är intressant, just det där med att digital teknik både kan underlätta men också konkurrera med och faktiskt det behöver inte alltid påverka positivt i den fysiska. Men tror du också på, och det är kanske ett lite ledande fråga, men tror du också på att jag tror att alla rörelser skapar motrörelser. Jag tror att vi rör oss i några pendelrörelser som i många situationer. Och nu kan man säga, nu har vi ju jagat det digitala. Vi har allihop varit på sociala medier, vi är uppkopplade, vi kan man säga, vi dokumenterar hela vårt liv digitalt. Tror du inte också att det kommer en motrörelse? Jo, det tror jag. Precis som du så tror jag att allting alltid går i pendelrörelser och att det kommer att vara en motrörelse. Och jag hoppas också och tror att, som jag sa förut, att när vi har varit med om ett pandemiår så får vi en annan uppskattning för
det som inte är digitalt. Alltså då kanske inte det blir... Vi ser vad som händer när man enbart är hänvisad till att vi måste bara vara digitala. Det är inte så roligt som man kanske hade tänkt. Och jag hoppas då även att det blir just det här att man faktiskt kan vara mer närvarande och se vad det ger en när man är närvarande med andra personer och inte bara är där fysiskt. Så får man ju ut så mycket mer av att umgås. Så att det hoppas jag, och jag tror det med. Och det är ju egentlig et väldigt optimistisk budskab i et år, som har varit utroligt utmanande för oss allihop. Jag delar din uppfattning. Jag tror faktiskt också på att mycket av det som gör oss till människor kommer att förstärkas det år vi har haft. Det tror jag också. Sen har jag även förhoppningar på att det är just det här digitala.